Uppgift nummer 7 är diagnos ett. Beräkna utan räknare, så vi kan börja med A. 8 subtraherar med 5, addera med 1. Börjar från vänster led, vänster sida, så har vi 8 minus 5, har vi 3, addera med 1, så har vi 4. B, har vi negativ 5, addera med negativ 7. Det vill säga, de är olika. Så blir det negativ 5 subtraherar med 7. Så är det negativ 12. C. Där är 5 multiplicerar med negativ 0,01. Då har vi det samma sak att multiplicera den med 5 multiplicerar med negativ 1/100. Och när man multiplicerar med 100 så flyttar man kommatecken två gånger, 1, 2, så har vi negativ 0,05. 1, 2. Och det, vad blir det? Negativ 8 dividerar med negativ 0,1. Så när man dividerar med negativ, så den kan vi förlänga den med 10. Med 10 så har vi 80 dividerat med negativ 1. Den här blir 1. Så har vi positiv 80.